Där. Jag behöver liv, Victor. Jag är strax bakom dig, men jag vågar inte komma upp. Ja, jag ska hjälpa. Tack. Ich sehe mir die Wunde an. An enemy behemoth is on the Jag såg en bara vägg helt plötsligt, bara, vad är det här för något? Så tog det 2 sekunder innan jag förstod vad det var. Åh, vad fan! Who's that first day? Jag tog bara en charge du bara åt igen, mannen. Jag var tvungen. Jag ville göra en ny hög jänke. Jag ska se om jag kan komma och hjälpa dig. Jag hörde bara skrik. Jag högg honom. Här kom Klonas. Tjena Klonis! Jag tror inte vi gick åt samma håll nu, Victor. Det kan nog stämma. Jag dödar folk här borta, hur går det för dig? Jag kan inte se, jag kommer. Där är du! Ja. Jag har mysigt där, man kommer från det. Har man inte sett mig, jag är bakom dem här. Det är en som jag inte kan få tag på. En till. Här tog jag honom. Fan! Det var en till där. Fan. Han är på min kropp, Kronas. Han är runt i hörnet där, precis bredvid mig. Om han spårar på mig ska jag ta honom. Han är här, du. Jag tar honom här. Jag dog. Det är en på dig. Där låg. Där är två pers där jag ligger. Där är en av två som jag ligger. Tack någon. Jag måste bara vara det igen där nu. Kom igen. Det är massa folk där nu, ett helt bra gäng, och minst 3 av dem är sålt. Och en light tank. Tank där borta. Likes är negativ så jävla. Konstigt att inte ha läckt den ändå. Ja. Tog deras sentry. Tog deras sniper. Gigant sniper. Det är folk kvar på G. Vad jag skojar inte. Där borta är han. Birgis! Där stormar vi! Tog honom. Och utanför här åt norr. Tog två. Här nere blev Victor. Jag tog honom, tror jag. Här ligger en kille. Han död. Du tog honom. Tog honom. Nu har han flametrooper. Det är en flametrooper här inne. Ska bajonetta honom. Nej! Nej, jag gjorde en tom. Gjorde du det?
Jo, det är en Tor. Jag fick inte till bara en